Det sista matchen mot tag Joel, eller? Ja. Du missade... Eller var du på träning sist? Ja. Ja, det blir det. Får vi se om jag kommer hem och Tjena Robban!
Vad bra. Vad är det?
aldrig för honom. Jag får inte riktigt riktigt. Ja. Han tappade den bollen eller stålen. Ja, han tappade den. Thank you.
käft. Tjena, tjena. Vem har gjort mål och vad hände? Oliver. Oliver, vad roligt. Jag såg inte exakt, men jag tror han snodde bollen inte någon. Ja. Och kom helt fri. Check, check. Nu vill jag ha glasväggen. Nej, sist ville du inte ha den. Nej. Jävla ändrande här. Vi får ha någon sån här demonterbar. Chalicé. Chalicé, ja. Motordriven. Nej, jag sätter det i trappstegen. Jag tror att vi sätter mig till dem. Säg att jag är byggmästaren. Sitter det. Ja, det är råd. Klickar ni okej på Torshäll i eftermiddag, vad sa du? På Stänga. Varför klickar ni inte på Torshäll, väntar vi på? Det har inte jag gjort, men så blir det gäst i skickan. Så har inte upp dem här. Det får de sköta den. Eller C-laget är det ju självklart. Wow.
3-0 genom Johan Korpikangas! Thank you.
Yeah.
4-1 till TBS genom nummer 11, Hampus Sikström! Yeah.
Tre tillfällen. Urverk.
Come on!
bara luras. Kurs på golvkallarna. Ja, han står och hämtar bollen. Utan neråt. Ja, det gör det. Det är därför.
mycket djupare är det? En halv meter säger han. Reprisen sen, Nilsson. Jag har väldigt kort. Jag har väldigt kort. Jag har väldigt kort.
Tobias gör ett dubbelbyte. Utgår nummer 3 David Arkmar och nummer 11. Nummer 11 Hampus Sikström gick ut och inkom nummer 16 Rasmus Larsson och nummer 13. Nummer 13 Rasmus Johansson. Han stannar inte lagt. Vad är det? Vi ser han aldrig. Hampus står som avbytare. Rasmus Johansson. Ja, han är inte det här. Ja, det är jag som har skrivit fel. Det är en avbytare nu. Jag klickar till på Rasmus och Hampus. Erik Axelsson ut. Erik Axelsson ut. Nummer 5. Ja, och igen. Ja, det vet jag inte. Åtta. Axelsson. Erik Axelsson ut. Nummer 5. Ja, på linjen. Idag gör ett byte. Utgick nummer 5. Erik Axelsson. 8 Axel Axelsson. Och in kom nummer 8 Axel Axelsson. Ja, det är det. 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 Ja, det är det.
Vi går ifrån dem andra. Alla andra som jobbar är. Hur låg Gunnar? Tipsade han låg så bra till eller? Ja, det vet jag inte. Det är ju två Kari där och petar igen. Jag tror du har ni två som går med. Ja. Utdelningen nu. Vad sa du? Är det utdelning nu eller? Ja. Fick vi mer? Är det vad du sa? Ja. Det är lite till. Det är super lite. Kommer över 100 spänn ja. Dags att ta fram matchlotten. Har ni greppt följt era fickor nu så kan vi berätta att
Dagens vinnare är... Ja! Ja, det hände lite viktigare saker där som ni såg. 5-1 genom nummer 16, Rasmus Larsson! Lottvinsten är nummer 2759. 2759. Vinsten kan hämtas här uppe hos mig i Vikens. Jag tycker att det är så.
Ludde. Tobias har gjort ett dubbelbyte. Ut har Oliver Mattiasson och Johan Kortekangas gått. In har nummer 23, Ludvig Kristoffersson. Och nummer 25, Tim Klar kommer ut. De gjorde också ett byte, jag såg inte vilka det var. Är Julan skadad eller? Ja, jag har inte sett honom på träningen. Mm. Kommer du förbi och han en sladda. Hannes Nilsson. 18 Hannes Nilsson. Tidaholm har också gjort ett byte. Ut har nummer 18 Hannes Nilsson gått. Och in har nummer 20 Andreas Karlsson. Andreas Karlsson kommer. Ludvig
Nummer 15 i TVS, Anton Persson, går ut och ersätts av nummer 20, Ludvig Servård. Kom igen, team! Sanderboll, ja. Bra matte! Vända på spelet! Så vi byter till det vårt nu. Kosovska 0-0 fortfarande. Jag spelar bara 1 också, ja. TFK. 0-0. Daoud gjorde 1-0 till FCT. Ja, det är bra.
Stenungsund, va? Ja, det var Stenungsund som gjorde 0-1 också. Jag vet inte vilka de kommer på. Jag har någon tweet som står där. Sigge en halv decimeter från att kunna chippa in bollen. Så. Spelar du i Gautios damlag eller? Gärsken ledningen med 1-0 också mot Götene. När Fronken gjorde mål igen. Va? Samma gubbe som sist. Ja, men det är ju ett hot. Givetvis. Han nickar med sig bollen och kommer helt fri, stod det. Jag tycker att han gjorde lite Vesma.